Ja, det blir inga stora borrar eller? Några små har jag fått. Nu snöar det ju så jävla mycket och tråkigt. Jag tänkte jag skulle hugga på här, men jag sitter på stället där jag fick fina abborrar i våras faktiskt. Fast det var i våras, det var lite soligare då. Nej, vi kör en liten stund till för att se vad som händer.